Ano? Filma yun. Okay. Hej. Kan berätta. Idag ska vi... Hon heter Molly Hahn. Hon är min dotter. Hon är 10 år gammal. Ja. Hon vill baka pepparkaka idag. Hon har gjort många fin pepparkaka. Det är lite konstigt. Vad har man i pepparkaka? Jag vet inte. Jag vet inte. Vi lagar äta själv så vi sätter inte handskar. Så det passar bra i eket. Jag fisar inte ansiktet. Mhm. Kanske kan stanna.